Pontus Schultz pris för ett mänskligare näringsliv. Eva Karlsson Houdini. Först och främst vill jag tacka alla er i Pontus Schultz stiftelse för denna otroligt innehållsrika, inspirerande och vackra eftermiddag. Magisk och väldigt berörande, så jag håller mig till papperna för att inte tappa bort mig. Att uppmärksammas för mitt bidrag till ett mänskligare näringsliv överhuvudtaget och i detta sammanhang i synnerhet är otroligt hedrande. På gränsen till overkligt, som Karin sa nyligen. Och verkligheten är den dessutom att jag har så många att tacka för att jag står här idag. Och det är faktiskt så att gärna hade jag sett 40 personer drygt stå här bredvid mig, eller runt mig nu, och delat priset med mig. För det är sanningen. Jag har lyxen att arbeta med ett underbart gäng med otroligt skarpa och härliga personer vid min sida, med spännande partners i vitt skilda delar av samhället och världen som vi innoverar tillsammans med och samskapar en framtid som vi tror på. Och slutligen med en styrelse och ett ägarkollektiv som delar vår vision och stöttar oss på resan. Att vi skulle hamna här i detta sammanhang när jag och min närmaste kollega Hanna som är här när vi startade Houdini, eller tag i Houdini år 2001, det var förstås bortom vår horisont då. Houdini var ett mikroskopiskt litet men fint, äkta svenskt mountaineering-varumärke med stor potential. Och det var potential i en bransch, och det är potential i en bransch, textil och mode, eller vad man nu vill kalla den, som då liksom nu är en av världens mest ohållbara branscher. Kanske snäppet efter oljeindustrin, sägs det. Vi formulerade en vision och en plan för hur vi skulle bli bäst, inte störst utan bäst. För hur vi skulle bli en del av lösningen istället för en del av problemen. Och hur vi sen, först göra det och sen bli en förändringsagent som inspirerade och fungerade som katalysator för andra att sprida vårt recept till. Jag skulle kanske behöva dra ett par exempel från branschen för att ge en indikation på hur det kan se ut, och viktigare ändå, de här enorma möjligheterna till att designa saker smartare. Jag tänker mig att det är likadant i nästan alla branscher idag, att det finns oändligt stora möjligheter att göra saker smartare och roligare. Jag drar några exempel. I designfasen premieras ofta frekvens och kvantitet istället för god design och kvalitet. Föreställ en passionerad designelev som kommer ut i verkligheten idag och har en vision om vad de vill skapa för produkter eller tjänster och möts av en business där man bara kompromissar för att det ska gå fort. Följaktligen så har det varit hur enkelt som helst för oss att utveckla den bästa produkten. Den som överträffar våra kunders förväntningar, som de kallar för beroendeframkallande och sen blir världens bästa ambassadör för. När det gäller produktionsfasen så sitter ofta inköparen i en silo och hållbarhetschefen i en annan. Och det kan förstås leda till olyckliga omständigheter, som att man har kompromissat både med ekologisk, social eller etisk hållbarhet, kanske till och med utan att man vet om det. På Houdini har var och en av oss hållbarhetsansvar för vårt specifika område. Och det har lett till en mängd cirkulära produkter. Kanske är vi bäst i världen på att göra cirkulära produkter. Men de är också ansvarsfullt producerade från början till slut. Jag tänkte dra ett exempel till från branschen. Det är det i användarfasen. Och jag känner igen mig själv här, och jag tänker att ni kanske också gör det. Man har varit framgångsrik i den här branschen på att skapa ängsliga kunder som alltid är oroade att de inte har det senaste. Konsumtion har ökat lavinartat och svensken slänger idag 8 kilo textilier per person och år. En mikroskopisk andel återvinns till ny textil och planeten är numera överfylld av second hand-kläder som ingen behöver och som ingen vill ha. Houdini tänkte att vi behövde utveckla tjänster för att förlänga livstiden på plaggen. Så vi har innoverat på tjänstesidan kring hur man kan hjälpa till med reparationer och göra det attraktivt att sälja second hand eller köpa second hand. Men också att kunna hyra istället för köpa om man inte är sugen på att äga ett plagg och kanske inte använder det så ofta.
Sist men inte minst så tänkte jag att jag skulle ge lite reflektioner kring vad jag tror har varit viktigt för att vi ska, för att vi har lyckats göra det vi har gjort. Och förutom en ständig balans mellan uthållighet och otålighet, Johanna, jag vet att du känner igen dig i det här. Vi måste vara uthålliga, men vi är också extremt otåliga. Förutom det så har jag lagt stor vikt vid kulturbygget på Houdini. Och för mig var det självklart att bygga verksamheten med samma passion och moraliska kompass som jag har som privatperson. Som förälder eller som vän eller granne. Om man på riktigt ser näringsliv som livsnäring, näring för livet, så kan det ju inte vara på något annat sätt, tänker jag. Att göra gott, köra hårt, tänja gränser och ha kul i strävan att nå vår vision, det är det vi gör kompromisslöst på Houdini. I det dagliga, likväl som i det strategiska arbetet. Vår värdegrund har blivit som köl och roder för hela vår verksamhet. Och den vägleder oss i hur vi jobbar och umgås tillsammans och samskapar med andra. Sunt förnuft brukar det kanske kallas egentligen. Men det är inte så mycket sunt förnuft ibland, upplever jag det som i affärsvärlden. Man har glömt bort den. Den är viktig i alla fall, för som köl och roder, man kan plocka fram den intuitivt. Den sitter där den sitter och vi kan bli handlingskraftiga och snabba i våra beslut och navigera rätt. Den här tryggheten i vår värdegrund och kultur har dessutom gjort att vi har kunnat ta oss an väldigt stora och viktiga utmaningar med hög komplexitetsnivå. Våra projekt för att uppnå perfekt cirkularitet, där vi ser naturen som det perfekta exemplet. Eller det som vi nämnde tidigare idag, planetära gränsernas ramverk för ett sätt att analysera hur bra vi gör vårt jobb. Med rejäl dos sunt förnuft navigerar vi komplexiteter på ett riktigt bra sätt och håller vår kurs, tänker jag. Jag tänkte avsluta med bara en viktig grej som jag tänker att jag påminner mig själv om väldigt ofta. Jag var på ett hotellrum i Taipei när jag var, ja, det var förra hösten. Och det fanns en tavla i mitt rum som lydde "Don't grow up, it's a trap." Det ligger mycket i det, tänker jag. Det är kul men också och härligt. Men möjligheterna är att göra saker smartare, bättre och vackrare än tidigare eller än nu. De är som sagt oändliga. Men för att lyckas måste vi vara nyfikna, modiga och kompromisslösa. Tusen tack.